Han gick igenom varenda en, spöade varenda en. Man fick stryk varenda kväll i 6 veckor. Hej och välkommen. Mitt namn är Tony och här kommer jag att dela med mig av min livsresa. Nu kör vi! När vi blev en tillräckligt stor grupp i Aubagne transporterade de oss till 4:e regementet i Castelnaudary. 4:e regementet är ett träningsregemente. Där blev vi då tilldelade rum och den här amerikanen som hade varit så hjälpsam med baguetten då i Aubagne fick jag som rumskamrat. Han hade sängen mitt emot mig. Det var alltså 2 rum som låg och var förbundna med en gång på utsidan kan man säga via en balkong. Och i mitten så låg då dusch och tvättrum och toalett och så. Den första tiden handlade väldigt mycket om att lära sig marschera, lära sig sjunga. Det är väldigt gamla traditioner kring sången. Sen satt man någon timme bakom skolbänken, lärde sig franska och sen träning. Framförallt träning. Och som jag ser det idag så fanns det 2 syften med det här. Nummer 1, att få fram den bästa och den sämsta och allt däremellan. Att få en rangordningslista helt enkelt. Och nummer 2, en sållningsprocess där folk föll av konstant. Hela tiden följde av folk. Vi hade otur kan man säga. Därför att det fanns en brittisk kille där som var kaporal, alltså korpral. Och han hade 6 veckor kvar på sin tjänstgöring då, på 4:e regementet i Castelnaudary innan han skulle iväg till Afrika. På kvällarna fungerade det så att klockan 10 då ställde vi upp vid sängen och sen så kom de högre befälen och inspekterade, pratade med oss. Sen gick vi och la oss. Efter 1-2 timmar så kommer korporalerna in med den här mannen då i täten. Han gick igenom varenda en och spöade varenda en. Man fick stryk varenda kväll. Så här var det i 6 veckor. Efter några nätter så lärde jag mig. Jag såg på honom att när han började jobba upp små vita bollar, så ut som såna här kulörtkulor. Små vita salivkulor här i mungipan, då var det jävligt nära. Då var det bara sekunder kvar till att det började smälla. Många jobbade han på ordentligt. Det fanns en kille som var från Argentina, en jättetrevlig kille. Och när korporalen fick reda på att han var från Argentina så gav han honom ingen ro alls. Man hörde hur han vrålade in: I lost 2 of my best buddies in the Falkland War, you fucker. Jag förlorade 2 kompisar i Falklandskriget. Sen satte det igång. Falklandskriget, ett kort krig som Storbritannien gick segrande ur. Det var en ö långt ner mot Sydpolen som de började bråka om. Argentinarna invaderade den och var en brittisk koloni. Den här killen var i andra rummet då och jag var i det här rummet. Men man hörde ju då via den här öppna övergången så hörde man ju det som skedde i det rummet. Han fick stryk, misshandel varenda kväll. Det var fruktansvärt att stå och lyssna på det. Samtidigt var det så här bizarrt därför att jag hade den här amerikanen mitt emot mig. Och kunde han ta ett steg fram till mig och säga: This is the French Foreign Legion, man. Do you believe this shit? Oh, it's all true, man. Han bara tyckte det var så jävla coolt. Han älskade franska främlingslegionen. Själv hade jag ju åkt dit bara för att hitta ett sätt att försvinna från den här världen. Jag hade väl inga sådana reflektioner. Jag hade inte föreställt mig någonting. Det här var dock en kalldusch, även om jag hade tänkt mig att det skulle vara hårt där nere. Efter 6 veckor så försvann han och då blev det faktiskt lite drägligare, absolut. Fortfarande var det väldigt hård press på oss nya som var där nere. Så fort man skulle prata med ett befäl eller befäl kom under befälen till exempel som gav oss mycket dagliga sysslor, fick man slå nävarna i bröstet och sen stå och springa på stället och fråga vad man skulle göra eller om man hade en fråga eller någonting sånt där. Och gjorde man inte det då fick man några smällar direkt. Va? Så ett oerhört tempo var det hela tiden där nere. Vi bara skura, damma, torka,
Jag såg inte skymten av ett vapen på väldigt, väldigt länge. Alltså 4 månader var den här grundutbildningen och jag tror det gick 3 månader i alla fall innan vi fick känna på FAMAS, legionens tjänstgöringsvapen och automatkarbin. En bit in på den här utbildningen så beordrade de oss att sätta på permissionsuniformen och sen så körde de oss till en pub i stan. Jag tänkte, wow, coolt. Så vi beställde en bärs, tog en mun, kom orden bara tillbaka till regementet. Så det var väl ett sätt att försöka knäcka folk. Men det fanns en snubbe där. Han var institutionaliserad. Det syntes. Han hade varit på ungdomsvårdsfängelse, han hade bara farit ut och in. Ryktet gick att han hade våldtagit och knivmördat en tjej i England. På den här korta stunden, jag menar, han lyckades med konststycket att få i sig så mycket bärs så att han blev på fyllan. Och då hade han väl retat sig på en annan brittisk kille där, så att han gav han stryk där på väg till bussen. Så när vi kommer in till bussen så sitter den här andra killen där och helt nerblodad. Och det bara brann i huvudet på mig. När jag gick förbi han så tog jag bara tag i han och så sänkte han med några smällar och bara skrek åt han. Han skärpte dig, visa respekt mot uniformen. När vi gick ur bussen sen när vi kom tillbaka till regementet sa han åt mig att dig ska kniva. Jag ska hugga ihjäl dig. Nu är du körd. Så jag sov med ett öga öppet då, för han var en av de som bodde i det här andra rummet och jag bodde här. Så det där var lite hårigt. Sen en kväll så kom det några andra britter och sa kolla nu. Och sen ser vi den här killen komma springande över gården. Han har en blommig klänning på sig. Den är vit och blå. Ett par damskor och en peruk. Springer över stängslet och sticker. Och jag ser liksom hur den här peruken hoppar mellan buskarna där med den här klänningen. Men han försvann efter 2 veckor, så då kunde jag sova lite bättre. Det tog ju ett tag innan vi förstod, någon av oss, att när vi stod vakt så var det ju inte för att skydda förläggningen mot yttre hot, utan det handlar ju om att se till att inte folk stack därifrån. Någon gång efter ungefär halva den här utbildningstiden blev vi kommenderade till matsalen, och när vi kom dit så var det fullt med britsar som stod på långa rader. De sa åt oss att lägga oss på de här britsarna. Och sen bredvid står det supersnygga sjuksköterskor, och vi vart ju alldeles till oss. Vi hade ju inte sett någonting utanför förläggningen, så det var ju jättetrevligt att bara känna doften av en kvinna som stod där och pratade med oss. Samtidigt som hon körde in en nål i armen, och sen så tog hon 2 påsar blod av varje kille, inklusive mig. När det var klart så blev vi kommenderade att springa 2-3 kilometer till en hinderbana. Det var inte så lång språngmarsch, men man kände av det redan då, att man var inte riktigt lika stark då. Sen så körde de sista testet på hinderbanan på tid. Fy fan, vi bara vinglade oss igenom det där. Varenda en. Och folk låg och spydde till höger och vänster och svimma. När jag var på väg mot målet på rakan, då hade jag bara ett svartvitt tunnelseende så här. Jag såg knappt någonting. Jag kom precis in för mål och så bara slocknade jag. De fick liv i allihopa, och så bara språngmarsch hem. Så var det bara att ta 3 kilometer tillbaka till förläggningen. Den natten så drömde jag om jättevackra sjuksköterskor som kröp upp för min kropp. Och sen var de vampyrer. Så de stack tänderna in och tömde mig på varenda droppe blod.